mycket vattnet och det är nästan dit under tiden för att man får in de 8 snabbaste deltagarna på 100 meter frisim. Med vattnet så skulle de utmana dem om bästa tiden. Och 50 meter så är det 2 stycken som har varit där på övertänktet. Det är Elias Rysing och Elias Malming. Barnen säger bara 4. Snabbt är det här utlovarna av Alexander Kowalski från Kyrkan-Rönninge. Det är hans 26,53. Så var det loppet Gustav Alkarin 26,58 och så krear Elias Rysing 26,6. Ja, det är upp mot 75 meter. Så att inte banan ger så att det är faktiskt på banan med Simon Brand ifrån Väsby. Jag skulle vilja säga att det är han som tar med detta. Han gör det på en tid utav hans bästa tid på 55,6 sedan tidigare 55,85 så att det är här